Nu ska vi ta en feting. Och stöp er också. Jätteskönt att gå i. Det blir bra. Kolla Matte. Det ser jättegott ut. Det ser... Åh, vad bra det ser ut. Och så luktar det skit också. Ändå. Ja, det luktar... Ja, ja. Ja, det här tror jag... Stor abborr. Det här blir grejer det. Där är det. Abborr tackle. Titta. Ja, jag tror det. Thank you.